Fan, vi är fett sena. Ja, jag vet. Jag måste bara betala parkeringen. Alltså, vad fan betyder den här skylten? Lastplats 7-19, 0-15 meter. Det är ju helg, så det är ingen lastplats i alla fall. Nej, men alltså det står ju P, övertid, avgift. Och sen står det 11-17 inom parentes. Är det liksom övertid än på lördagar eller övertid än det som står där uppe? Alltså, jag fattar inte vad du menar alltså. Men alltså det står ju P, avgift, övertid. Övertid från vad då? Jag tror det är avgift nu. Ja, men det är ju söndag idag. Söndagar brukar ju vara så här röd text på skylten. Jo. Då borde det inte kosta nu väl? Ja, men det står ju övrig tid. Ursäkta. Ursäkta, bor du här omkring? Ja, gör det. Vet du om vi får stå här nu eller inte? Ja, övrig tid, jag vet inte. Lena, kom hit! Ja, men för helvete! Fan, du har några siffror under också. Nej, jag vet fan alltså, det är... Så... Tjena, Bosse. Fan, du, jag står här på Kungstorpsgatan, va? Alltså, fan, det här är helt otroligt. Alltså, vi kommer gå miste om ett jobb på grund av en jävla parkeringsskylt. Ta det lugnt, jag försöker tänka här. 0-15 meter, på tisdag 0-6, och så nu jävla övrig tid. Jag fattar ingenting. Alltså, vi ska betala. Jag vet bara inte vad som gäller med den här skylten här. Jag fattar liksom inte om jag får stå här eller inte. Övrig tid. Hur fan kan du inte veta? Hallå där. Men du är P-Lisa. P-Lisa? Hörru du, det heter inte P-Lisa. Vad heter du? Jag kan ge dig en böter för det där alltså. Ja, nej. Ja. Parkeringsvakt. Förlåt. Ja, okej. Tack. Ja. En stor mängd människor har samlats. Människor som ställer sig frågan, varför finns den här skylten här och vad gör vi med den? Jalla, 10 kronor halva pris! 10 kronor halva pris! Okej, här kan ni inte stå. Ni får backa från gatan. Bort från vägen. Det gäller er också, grabbar. Bort från gatan. Polisen är här. Bort. Men jag litar på att ni löser det här nu. Ja, ja. Super då. Tack. Peace, ja. Okej, grabbar, vad har hänt här då? Alltså, vi skulle parkera, det var övrig tid. Och det var liksom, det är söndag idag, men det är röd dag. Exakt, vi fattar inte vad som gäller. Lugn, vad är det som har hänt, sa jag? Vi förstod inte skylten. Okej. Okay. Vi tar det vidare och ser ifall det kan bli åtgärdat.